Man vill gärna undvika att läsa jobbmail och besvara dem under semestern, och därför kan man koppla på ett autosvarsmeddelande. Det är alltså ett meddelande som skickas till alla inkommande mail. Vi använder det genom att klicka på kugghjulet och som första alternativ autosvarsmeddelande. Vi skickar automatiska svar och jag vill ställa in det på förhand. Och det är automatiskt så att den läggs på under en viss tidpunkt och stängs av automatiskt, så man behöver inte komma ihåg det. Vi kan ha olika meddelande från avsändare inom egna organisationen och ha ett annat för avsändare som är utanför. Vi börjar med att klicka skicka svar endast under tidsperioden, och nu vet jag att jag kommer att vara borta från jobbet klockan 14 och har återvänt den 2 januari 9 på morgonen. Vi kan blockera kalendern om vi så vill, men användare kommer ändå att se att du inte är på plats. Och jag kan skicka ett meddelande. Och här kan jag då skriva in datumet. Om det är inom den egna organisationen så kanske det räcker att vi har på ett språk. Och vill vi skicka utanför organisationen så kan vi sätta flera språk. Och så lägger vi till datumen här. Och vill vi avaktivera det så går vi igen till kugghjulet, autosvarsmeddelanden, och väljer att skicka inte automatiskt svar och tryck på OK.